Stockholm. Vi är hemma nu! Tack för att vi fick komma hem till er här ikväll. Har ni det bra? Har du det bra, Sebbe? Jag var helt perfekt. Steve, har du det bra? Det här är fantastiskt. Det är faktiskt en speciell dag idag, inte bara för den första dagen här. Utan även för att Steve Angelo fyller 30 år. Exakt. På tre så vill jag ha det högsta stryket som ni kan göra.